trivs bra. Skönt ställe att bo på. Finns mycket att göra. Finns ställen med puls, ställen utan puls. Lugnare, hetsigare områden. Så bra mix. Jag vill vara en sån spelare som kan spela både offensivt och defensivt. Och, jag menar, vi har många bra skickliga spelare på många positioner. Så försöker bara anpassa mig där coachen och laget vill ha mig. Så jag gör det så bra jag kan därifrån. Förra året så hade du lite handgemäng med Coleman och jag såg här, satt och kollade på matchen för ett par dagar sedan när du gav det på Witkowski som är erkänd buse. Du backar inte undan direkt där borta verkar det som. Nej, men det kan man inte göra. Måste visa sig stark här även fast man kanske inte är världens tuffing. Så, ja, jag hade en fight där med Coleman förra året och stod upp helt okej tyckte jag. Jag tyckte han tacklade mig lite fult så jag fick stå upp. Och häromdagen här så var det en i vårt lag som fick en liten tjusmäll och då fick man steppa in för han och försöka stå upp för laget och tycker vi gjorde det på ett bra sätt. Vi måste ta upp det här med medaljen igen också för jag minns inte riktigt hur det slutade det där. Har du medaljen idag eller? Nej, jag har ingen medalj. Ja, du fick aldrig den? Jag fick tillbaka den efter den åkte upp på läktaren där så kom någon security snubbe och gav tillbaka den till mig men jag slängde faktiskt bort den en gång till bakom kulisserna då åkte i någon soptunna där i Buffalo så jag är utan en medalj än. Träffade du den där supporten någon gång som fick den? Nej, jag har inte gjort det. Jag skulle gärna vilja träffa han. Det var en ganska sjuk grej att han slängde av sig och körde trippla tröjor där. Det var ju många som trodde att det var uppgjort liksom men nej, det var sjukt alltså. Vi skrotar den. Jag har en likadan när vi förlorar U18 i VM-finalen. De ser identiska ut. Det är bara att de har bytt att det står U20 istället för U18. Så jag tänkte, fan, kan ta två sådana. Så, det räcker med en. Jag kommer inte ihåg om jag var i Edmonton eller Calgary kanske när jag satt och kollade på er hemmapremiär på TV. Det var ju en underhållande start får man säga. Jo. Det var den värsta tänkbara start man kan få på en säsong tror jag, så, som jag fick där. Grejen var att jag var så himla fokuserad på att inte göra bort mig. Alltså, jag hade kollat allting så jag bara okej, nu ska jag bara åka ut här, åka rakt upp till cirkeln, vinka till fansen och inte göra någon grej av det. Och så ligger det en sån jävla kamerasladd som de har lagt mitt på isen. Det är ju såklart, det är ju mitt fel att jag ramlar, men jag kan inte ta på mig 100%. Det var ganska dumt att de la den där tycker jag, men... Men hade ni fått någon info om det? Vi hade ju inte det, så... Nej, jag får ta på mig en stor del av det, men vi kanske borde fått lite bättre information om var vi skulle åka och sådana grejer, så ja... Det var... Ja, så det var pinsamt alltså, det... Det tar priset i livet hittills. Fick du lite mess av polarna hemma och sådär kan jag tänka mig? Ja, min telefon har nog aldrig exploderat så mycket som den gjorde efter det där. Jag visste inte vad jag skulle ta mig till. Det var svårt att fokusera på själva matchen när pucken släpptes. Jag tänkte, vad fan har jag gjort nu? Jag har ramlat inför 20 000 i Madison Square Garden. Hemmapremiären, du vet, ja, och så har jag lampan på mig också, du vet, och det är upplagt för världens fest liksom, så ja, det här var tungt. Hur är det att följa Mika då på nära håll med tanke på att han håller på att utvecklas och har vi redan utvecklats till en topp spelare i den här ligan? Ja, verkligen, alltså det är sjukt faktiskt, vilken skillnad det är första gången jag såg han tills nu då. Han har utvecklats enormt mycket och man förstår nog inte hur bra han är förrän du verkligen är nära och ser det varje dag liksom i detaljerna. Han är så bra defensivt också och han är smart och han är bra på allt. Det finns ingenting han gör dåligt egentligen. Jag känns där och hyllar han för mycket för då får han hybris men han är makalöst bra. Han är nog den bästa forwarden jag har spelat med så nej, det är grymt. Och ni är roommates nu också har jag hört. Ja, men det är vi. Han tar hand om mig bra och han har öppnat upp sig för mig så trivs bra och jag tror han trivs bra runt mig också så vi har det bra. Det blir inte mycket matlagning, det är mycket restaurangbesök och beställningsmat men vi har det jäkligt trevligt.
Hur spenderar ni fritiden i övrigt då? Ja, det blir mycket pingis, mycket FIFA. Vi har pingisbord i lägenheten där, så där har han lite jobbigare än på hockeyplanen. Är det du som har bättre feeling där alltså? Ja, men han har piskat mig i lägenheten. Jag skyller lite på ljuset där hemma, men i ishallen så är jag obesegrad mot han hittills. Så jag får nog säga att jag har tronen där, och så är han bättre i tennis på hela igen. Jag tyckte jag såg något också när jag satt på det myggan förut. Det känns som att det är han som lägger fram kläder åt dig på morgonen, eller? Så är det. Så det är hans enda krav när vi bor tillsammans, är att han väljer vad jag ska ha på mig. Så han sa det, nu när du ska ut och göra intervju så får du ha på dig den här tischan.